Nu så är det min tur att få prata lite för er, och jag ska då berätta om vilka avtryck Saab Safir har gjort på Flygvapenmuseum och vad som har hänt. Jag heter som sagt Torsten Nilsson, och ja, vi ska köra en stund fram till fikapausen sen då. Och då, för att ni ska förstå det här och hänga med, så tänker jag att jag måste ju berätta lite om Flygvapenmuseums samlingar också, så att ni tänker in det här i ett perspektiv. För vi har ganska stora samlingar på Flygvapenmuseum. Siffror är ju jättespännande. Ja, men 120 000 foton, 100 000 föremål och antagligen lika många reservdelar. Den frågan ska vi besvara om några år när vi har gått igenom hela våra samlingar, hur mycket reservdelar vi egentligen har. Vi har en fantastisk bibliotekssamling på 21 000 volymer. Vi har 243 flygplan, och det är faktiskt mer än Försvarsmakten har idag om vi jämför. Och tillsammans väger de väl en sån här 700 000 kilo. Vi har 44 helikoptrar. Alltså, vi har en väldigt stor och omfattande samling. Och då tänker ju ni så här att, ja, men hur går det till att ett museum drar på sig så här mycket samlingar? Jag kan ju till exempel vara på möten på, ja, men säg ett länsmuseum, och de sitter och ondgörs över att de har 8 stycken vävstolar för att de tar så stor plats. Och då tänker jag, ja, men jag önskar vi hade vävstolar, fast det gör jag ju egentligen inte heller. Jag önskar inte att vi ska ha vävstolar, utan vi ska ju ha flygplan och flygmateriel här. Och flygplan har vingar, och de tar plats. Men hur går det till när vi tar in föremål till museet? Jo, men det här är ju en mycket noggrann process. Vi har policy, vi har riktlinjer som styr vår verksamhet och vad vi ska ta in på museet. Och varför är vi så noggranna med det då? Ja, men vi lovar ju något. Vi lovar ju er att om ni kommer tillbaka om 500 år, så ska de här sakerna som vi förvaltar åt er se precis likadana ut. Vi ska stoppa förfallet, vi ska visa de här kulturhistoriska föremålen när ni kommer tillbaks. Nu är det där lite svårt att syna för er, jag vet det, men om ni skriver upp det på en lapp och lämnar till era barnbarns barns barns många barn framåt i tiden där, så kanske de kan undersöka det här, så får vi se. Sen har vi en sak på Flygvapenmuseum som är lite knepig för oss. Det finns nämligen, jag höll på att säga, det finns lagar och regler, och det är jättebra. Men det finns en jättespeciell sak som gäller oss, och det är just reglerna kring krigsmateriel. För mycket av det vi bevarar på ett museum, det är ju krigsmateriel. Och det här får ju lite effekter. Det fick ju ingen Saab Safir-effekt egentligen, för Saab Safir är ju inte krigsmateriel. Och det var kanske därför som de kunde säljas eller lämnas ut till personalklubbarna efter pensionen. Men den här regeln styr ju vår verksamhet väldigt mycket. Och precis som i länder som USA till exempel, så är det ju 3 stycken som kan äga ett flygplan, ett krigsflygplan. Det är tillverkaren, eller det är brukaren, alltså Försvarsmakten, eller det är ett typ ett flygvapenmuseum. Så här ser det ut i Sverige, så här ser det ut i USA och i många andra länder också. Och det här får ju konsekvenser. Det här är den finaste bilden jag kommer att visa idag. Ja, men det här är ju hela våran samling av flygplan. Färglagda då, de här 243 flygplanen. Den gröna, det fattar ni ju varför den är grön, för det är ju Saab Safir. Men om vi tar de svarta, för det första så är det flygplan som vi har bara ett av. De röda blir förstås de som vi har mer än en av. Och så undrar ju ni allihop nu då, vad är de blåa? Jo, de blåa, det är de som tillsammans med de röda och gröna och svarta gör oss till ett av de 25 bästa flygmuseerna i världen. Det är nämligen de världsunika flygplanen som finns i ett enda exemplar, och det finns här på Flygvapenmuseum. Vi har en exempellöst fin samling av luftfartyg.
Så, ska vi titta lite vad som har hänt bara de senaste åren också. Så kan vi säga att det här är ju den senaste helikoptern som har kommit in. En helikopter 10B. Och ni kände kanske den mest som en räddningshelikopter som fanns på flygflottiljer. Men några av dem fick ju ett senare liv också och var med i Afghanistan. Och den här maskinen som vi har förvärvat från Försvarsmakten, den var en av de maskinerna som var ner till Afghanistan och tjänstgjorde. En Super Puma. Vi har den idag inne på flottiljområdet på Ljungstedtska skolan. Hoppas någon gång i framtiden att vi kan få visa den här på Flygvapenmuseum. Det var den senaste helikoptern, och helikopterflottiljen har lovat det att de har så modern utrustning nu så under de närmaste 20 åren behöver vi inte oroa oss. Och det känns förhoppningsfullt för det eftersom vi har ganska fullt i våra magasin. Om vi tittar på det senaste flygplanet som har kommit in så är det ju en JAS 39B. Och det här var ett jättefint samarbete mellan Flygvapenmuseum och FMV och Saab som gjorde det möjligt för oss att få in ett tvåsitsigt väldigt modernt stridsflygplan i våra samlingar. Den finns utställd på museet idag. Sen tänkte jag prata om något som gör oss till ett ganska unikt museum. Och inte bara unikt i Sverige utan unikt i världen också. Här kommer det väldigt mycket information på den här bilden. Men om ni koncentrerar er på den där lilla rosa tårtbiten så är det ju den som är det spännande i allt. Ja, det är mycket spännande i bilden, men just det. Det är alltså de 9 stycken flygplansindividerna som fortfarande flyger men är en del av våran samling. Och vi på Flygvapenmuseum, vi är duktiga på mycket men vi är inte så bra på att flyga. Utan sånt överlåter vi till duktiga ideella föreningar som fixar det här mycket bättre än oss. Och tar vi det här i ett internationellt perspektiv så är vi ett väldigt unikt museum. Vi är också ett museum med drömmar och visioner. Det hörde vi nog med berätta om. Och det finns fler drömmar än så. Det är snart julafton också, om vi tänker efter. Och överst på önskelistan står en sån där. En TP-84 Hercules. Och en alldeles speciell individ också. Det är den individen ni ser på bilden. 841 eller 001, vad vi väljer att kalla den. Det finns ju lite problem med den. Den står för det första inte i Sverige utan den finns i England. Den finns i Cambridge och där finns det ett företag, en verkstad som servar de här Hercules-maskinerna i Europa. Och där står den och den står utomhus. Direktören på Marshall, han tycker det blir tråkigare och tråkigare och ser det där flygplanet bli fulare och fulare och de har slagit även i bordet. De vill bli av med det där flygplanet nu. Men vi hoppas att vi ska kunna rädda åtminstone en del av det här flygplanet. Det vi tittar på nu är om vi skulle kunna få hem nossektionen till akter om dörren. Resten är ganska, som de säger på flygspråk, kannibaliserat. Vi får se. Och som sagt, det är snart jul. Och tittar man lite längre fram i tiden så mycket som syns på den här bilden, det är ju flygplan som tjänstgör idag och finns här på Malmen, alla utom den gula MU2an då. Vi vet att de här flygplanen har en begränsad tjänstgöringstid och de här finns väl på våran önskelista någon gång i framtiden. Men vi vill inte ha bråttom. Kör de här länge för vi måste hinna bygga mer tak innan vi kan ta emot flygplan på ett bra sätt. Nu så, det här har varit en lång inledning om våra samlingar bara för att jag skulle komma till Safirer. Och då anar ni ju att nu har han väldigt lite att säga efter det här. Men nej, så är inte fallet utan jag kommer nog som slutpunkt att säga att Safiren har gjort ett stort avtryck i Flygvapenmuseums samlingar. Men vad finns det då? Ja, men vi börjar att titta.
Vi har ett världsfint bibliotek här på Flygvapenmuseum, och ja, för er som inte har varit där någon gång säger jag bara, ja men otur, försök att komma dit, för det är liksom en guldgruva att ösa ur. Och i ett bibliotek finns ju tryckt material, och så där finns ju ja, men manualer, reservdelslister, allt det där som behövs för att Thomas ska kunna sätta ihop en Safir eller hålla den igång. Ganska roligt, i en av de där vad heter det, reservdelslisterna så finns ju också instruktionerna hur man monterar två stycken 7,62 mm kulsprutor i vingarna. Det tyckte jag var lite roligt så där en dag som denna att prata beväpning och Safirer. Det var biblioteket. Om vi sen då går in i vårt arkiv så finns det ett arkivmaterial efter A.J. Andersson. Typ en halv meter långt ungefär så här. Och vad finns där då? Ja, men där finns artiklar, där finns föreläsningsunderlag, det finns korrespondens, teknisk information, reseskildringar från England och USA och tyska och svenska patent. Han tog ju patentkarn också. Och vindtunnelprov förstås. Och det jag höll på att glömma. Och gläntar man på de kartongerna så ser det ut så här. Det var bibliotek. Det var arkiv. Då börjar vi fundera kring föremål då. Finns det föremål? Jo, men det finns ju stora föremål, det är ju flygplan, och så finns det lite mindre föremål, och det kan väl också vara flygplan ibland. Det här är en sökning på något som heter Digitalt museum, och Digitalt museum, det är där vi visar alla våra registrerade föremål. Och där kan ni ju söka och hitta saker. Ni kan hitta stora flygplan, ni kan hitta små modeller eller propellrar eller bilder. Och här kan man väl säga att våran samling är ganska liten ändå. För det finns inga reservdelar på Flygvapenmuseum, och det antar jag sitter ihop med just det här att Safirerna kom ut till de olika flygklubbarna och därmed följde reservdelarna med där också. Så för just den här flygplantypen så har vi inga reservdelar, och vi har ganska lite föremål inskrivna i samlingarna också. Så den kan ni söka på www.digitaltmuseum.se. Men jag tycker inte att ni ska nöja er med bara Sverige, utan titta runt hur det ser ut i andra länder också. Och hur gör man då, undrar ju alla. Ja, men då går man ju till något som heter Europeana, som är en europeisk databas över museisamlingar i Europa. Och där kan ni ju läsa mer om de norska och de finska safirerna, också de holländska. En rik källa, så tänk på det, att det är ju inte bara inom Sverige. Alltså, flygning är ju något väldigt internationellt som intresserar människor över hela världen. Det var databaser. Ska vi börja titta på flygplanen då? Vi ska se. Ja, tidsmässigt hinner jag. Så bra. Vi är på Flygvapenmuseum lyckliga ägare till 7 stycken Saab Safir. Det kom med en extra här på bilden också. Jag hittade inget sätt att få bort den där Safarien. Jag tror att liksom systemet tyckte att Safari var så nära Safir, så ja, det är bara man kostar. Stoppa om några bokstäver så blir det ju bra. Ja, men så Safarien fick vara med också. Men vi har alltså 7 stycken Safirer, och jag tänkte bara vi skulle titta lite på dem. Den här gula getingen är den Safir som vi har på utlån till nu ska vi se, Ljungbyheds militär- och flyghistoriska museer. Usch, nu kommer jag få själv för att jag sa fel namn. Ljungbyhed förstås, och museet där. Där finns den här gula getingen, och den fick ju sin målning en gång i tiden 1961. Det var väl den här som användes i ballongjakt, om jag inte minns minne med.
Sen blev den ju ommålad och har målats tillbaks till de här färgerna igen. Om vi flyttar oss till Halland, så på Svedinos så finns våran enda finska maskin, 91D. Och det är ju lite ovanligt att vi har ett finsk registrerat flygplan i Flygvapenmuseums samlingar, eftersom vi bara ska samla på det som Försvarsmakten har använt. Men på något vis, den gången det här flygplanet kom in i samlingarna, så gjorde man den bedömningen att det var en viktig del, och därför togs den in. Den står alltså på Svedinos. Om vi tittar på 91A då, så är det ju den här maskinen som idag finns i våran magasinshangar, en 91A. Den här har ju ingen historia i flygvapnet, utan det här är en civilist som vi sen har gjort till en flygvapenmaskin. Under 70- och 80-talet så pågick det väldigt mycket att vi försökte hitta tillbaks till de här flygplantyperna som inte längre finns bevarade på museet, och vi försökte få tillbaka dem, och det här var ju en av de individerna. Det var Östergötlands flygshistoriska sällskap som hjälpte oss att få in det här flygplanet. De har hjälpt oss med många, kan man säga, genom åren. Slutligen kommer vi till våran pärla förstås, och det är ju den här. Nummer 546 heter ju du, ja. Den här maskinen gick ju på Ljungbyhed i väldigt många år, från 72 till 91, och sen åkte den till F17. Nej, förlåt, från 53 till 72. Sen gick den ju till F17 och var där under 19 år också. För att sen komma tillbaka 2 år på Ljungbyhed innan den kom hit till Flygvapenmuseum. Och den flögs ju och landade här på Malmen och togs sen in i våran samling. Så det här är väl, tycker jag då, den stora klenoden när det gäller Saab Safir i Flygvapenmuseum. Och till den individen så har vi ju också ett rikt material till, i form av flygdagbok, handlingar som berättar hela livet för den här Safiren. Så vad kommer vi fram till? Jo, men att Saab Safir har satt ett välförtjänt och fint avtryck i våra samlingar. Och vi är mycket stolta över det vi har. Ja, det var jag och Flygvapenmuseum och Safirer. Nu känner ni alla att det börjar rycka lite i kaffe och tetarmen så här, och det gör det för oss också. Vi hoppas att någon har brytt sig om och koka kaffe åt oss och åt er också. Så vi gör en paus nu, och sen är vi tillbaka klockan 15.00. Då ska Fredrik och Alf prata. Fredrik är ju en flyghistoriker som kommer att kursera kring Safiren som ett kulturföremål, och Alf Ingelsson Thor som kommer sen. Han är ju en av dem som flög förbi här utanför för en stund sedan. Vi hoppas han har landat nu och sitter i en bil på väg hit någonstans. Kanske har fått lunch också. Så kaffepaus, tepaus eller fredagspaus. Så ses vi klockan 3.